Här sitter jag och ska slå in de sista julklapparna. Jag kan inte riktigt visa det här för att jag ska ju posta den här filmen den 23 och dagen innan julafton. Och jag vill inte att mina barn ska se, för det är de jag slår in lite paket till. Som vanligt så tycker jag det är kul att återanvända, så att jag använder inte vanligt julklappspapper, utan jag använder en tidning. Och så har jag köpt då faktiskt såna här lite stickers att sätta på, och så lite etiketter, och så med såna här snören som jag också har köpt. Här har jag också lite snören. Men julmust har jag, lite godis här, clementiner, skumtomtar. Gillar ni det? Jag tycker de är jättegoda. Jag ska inte äta den nu för det är så svårt att prata om. Jag ville bara titta in en snabb sväng och säga god jul till er alla underbart härliga följare som jag har här på YouTube. Det här året 2020 har ju varit så speciellt, med massa tråkigheter som har hänt. Men för mig har det inte bara varit tråkigt. För dels så har jag ju flyttat ut i min husbil, lilla fina. Det är allt annat än tråkigt. Jag älskar det. Och jag har ju fått lära känna, även om det nu bara är via webben så här, jättemånga utav er. Och det tycker jag har varit, alltså det är så kul. Jag älskar det, all kontakt vi har. Så jag tänkte faktiskt också ge er och mig en julklapp. Jag tänkte jag skulle sätta upp ett datum där vi kan träffas. Och jag har kollat i min almanacka och hittat en helg som är emellan påsk och valborg. Jag vet, många kanske inte ens har satt på husbilen, men jag tänker påsk kanske är den där första helgen när man ställer på. Och i år så är påsken så tidigt, i början på april. Och sen så kommer ju valborg och allt det där. Så jag kommer boka helgen den 16 till 18 april. För en träff med alla som har lust med det. Och jag hoppas ju då självklart att det är någon som har lust. Jag kommer inte bestämma riktigt plats ännu. För jag skulle vilja att ni som har lust att ses skriver bara ett ja i kommentarerna. Så jag kan veta på ett ungefär hur många vi blir. Det kommer inte bli på någon ställplats. Det kommer bli frikampning. Alltså det kommer inte finnas tillgång till el. Och jag har några ställen som jag har i mitt huvud. Som jag kan tänka mig. Och det kommer vara någonstans i trakterna kring. Alltså det är i Skaraborg. Det kommer vara i trakterna Lidköping. Någonstans mellan Lidköping och Skövde. Beroende på lite hur många vi blir. Så får det avgöra platsen. Men jag kan väl säga, alltså det med 100% säkerhet så blir det ingen ställplats i alla fall. För jag älskar ju frikampning, och det vet ni som följer mig. Så att det vill jag förmedla. Jag tänker mig en väldigt pretentiös helg. Jag tänker att vi ska hänga, vi ska umgås. Jag kommer vara vid vandringsleder, vi kan vandra. Det kan finnas grillplatser i närheten. Så vi kan träffas på kvällen, beroende på corona då, förstås. Men alltså, är vi utomhus så kan vi hålla våra 2 meter och få till en mysig kväll.
Kan man inte fredag till lördag så kanske man kan komma lördag till söndag. Eller fredag till lördag. Alltså det är väldigt öppet. Men jag kommer i alla fall boka den helgen till er som vill ses. Så får vi ta det därifrån. Är det en bra julklapp till mig och till er? Jag tycker det. Jag hoppas ni också tycker det. Nej. Nu ska jag fortsätta. Jag kan ju inte visa här. Jag behöver slå in lite paket. Och jag kan inte visa det i filmen här. Så det får jag stänga av kameran och göra. Men innan jag stänger av så vill jag säga återigen. Jag hoppas att alla får en fin, god jul. Även om det är konstigt i år. Jag vet att många kommer träffas via kameran, alltså via olika FaceTime eller Messenger eller något sånt där. Digital jul med många. Många kommer ses utomhus. Alltså folk är så uppfinningsrika nu i dessa tider och det är kul att läsa om alla glöggfester utomhus, samlingar vid öppna eldar och så. Så jag hoppas att trots den här tråkiga tiden att ni får en riktigt, riktigt god jul. Och med en liten sista grej, jag kommer skriva det inne på communityn också. Några har frågat mig om jag inte kan sända live på julafton. Och det tänker jag också göra. Klockan 18.00 på julafton, en halvtimmas live, kommer jag sända för er. Som kände att ni ville umgås en stund. Och kanske inte vara ensamma hela julen. Så det hoppas jag att också ska bli en bra grej. Jag menar inte att ni som har fullt upp ska ta er tid till det. Utan det är för er som ändå inte har något att göra och kanske sitter ensamma. Jag och min dotter kommer fira jul i husbilen och vi kommer åka ut på någon av öarna utanför Göteborg. Om hon är med i filmen eller inte eller på livesändningen det vet jag inte. Men jag kommer i alla fall synas med tomteluva och allt. Ha nu en fröjdefull jul.